första halvlek på Söderstadion. Peter Törnqvist i Hammarby ut till Johan Hammarström och kolossalt nära självmål av Peter Karlsson. Vilken räddning han gör, Kjell Frisk i Spårvägens mål. Spårvägen som har ett par riktigt läckra lirare, Markus Kinnarainen här till exempel. Ut till Johan Flodbäcker. Och där har vi Glenn Myttil. Per Falström får bollen till hörna. Spårvägen igen. Fredrik Dahlin, en härlig genomskärare till Kinnarainen. Hammarby hörna, Peter Berggren, Mikael Hellström, Johan Hammarström till Peter Martinsson. Hans Eskilsson är där med sin lurviga kalufs också, men 0-0 står sig. Kraftigt Hammarby-tryck i slutet av första halvlek. Peter Törnqvist lämnar över till Hans Eskilsson, tillbaka i Hammarby igen. Och så hittar Mikael Hellström Anders Present helt fri. 0-0 efter första halvlek. Det är mitt i den andra halvleken när Anders Present får chansen igen. Strålande utrustning av Kjell Frisk. 5676 personer ser Hammarby ha ett klart grepp när Peter Berggren slarvar. Mikael Borgqvist in till inhopparen Robert Eriksson. 0-0. Det är bara 10 minuter kvar att spela när Peter Berggren slår den här frisparken. Den är giftig. Tar på inhopparen Leif Strand och går i mål. 1-0 till Hammarby. Leif Strand. Och nu satsar Spårvägen allt på kvittering. Men Peter Berggren kontrar mot ett tunt Spårvägen-försvar. Han kontrar på egen hand och gör det mycket bra. Och bollen till Anders Present. Och nu lyckas han. I sista matchminuten 2-0. Hammarby nya serieledare. Det enda obesegrade laget i norrettan.